Det här är Tea Party. Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att titta på och snacka om och framförallt spela golf. Idag välkomnar jag två debutanter i Tea Party-sammanhang, men verkligen inte debutanter i typ de här sammanhangen. Det är en dröm att ha er här, Kristoffer Wolter och Olle Widegren. Tack! Varmt välkommen. Tack så mycket. Kristoffer, sång- och dansman. Bland annat. Och skådespelare. Skådespelare. Vi kommer med till Olle. Kommentator på Discovery nu. Inte skådespelare. Nej, inte skådespelare. Nej. Inte sång- och dansman heller. Nej. Eller? Nej, definitivt inte. Men vad härligt att ha er här. Väldigt kul. Verkligen. Och vilken fin anläggning. Ja. Ja. Visst är det? Ja. Ja. Berätta om ditt golfspel, Kristoffer. För i och med att Olle kommenterar så kan man misstänka att han har spelat lite golf. Men hur började golfresan för dig? Ja, men den började på riktigt under pandemin. Via min son som då sa, pappa, ska inte vi ta grönt kort? Och alla mina fördomar inom mig kring golfare kom fram. Så jag sa, nej men alltså, Vide heter han. Absolut inte. Alltså golf är rätt töntigt. Töntig sport. Ja. Och så gick jag tillbaka till mig själv. Och så, men Stoffe, vad gjorde du nu? Sa du nej till din son som bad dig att göra en aktivitet tillsammans? Nu går du tillbaka, gör om, gör rätt. Ja. Så sa jag till Vide, så men alltså förlåt, Vide. Självklart ska vi ta grönt kort om du vill göra det. Ja. Så gjorde vi det. Och vi ut till Ekonsnäs, till Mackan Andersson där, provade där. Och sen kom ju första träffen. Och sen, alltså bollträffen. Och sen var det kört. Ja. På riktigt kört. Första träffen, det är som den här, de här St. Andrew Golf som är så roliga på sociala medier, som handlar om såhär golf's not for me, och sen träffar han en gång och sen bara, I'm gonna devote my life to this. Ja, och sen kom ju det här, sen kom ju en pandemi där, så det här var ju mitt, alltså precis i början av pandemin, och vår bransch stängde ju ner fullständigt. Ja. Så då bestämde jag mig för att nu måste jag göra någonting. Jag hade inte haft någon riktig hobby, eftersom min hobby var mitt arbete på något sätt. Så då sa jag till min fru att nu går jag till jobbet. Och då gick jag till rangen. Och så gick jag till rangen varje dag. Ja. Och så kom jag hem från rangen. Och så sa hon, hur var det på jobbet? Jo, bra, fint. Bra relation till hjärnåttan. Några jobbiga möten. Ja, några jobbiga möten med hjärnåttan framför. Alltså, hjärnåttan gick ganska bra. Men de där högre klubbarna, driven, hade ingen relation med alls faktiskt. Ja. Och sådär. Så det blev min liksom min egen skola. Det jag borde ha gjort är ju att jag borde tagit in en tränare direkt, och det gjorde jag inte, utan jag stod där själv liksom. Ja, ja. Jo, men det är också lite härligt att du gjorde den resan på egen hand. Ja, men det var underbart, och sen började jag ta lektioner då. Spännande. Så du är sån som spelar när det snöar och sådär? Ja, det gjorde jag absolut då. Ja. Då var jag ute på, vad heter det, Årsta. Ja. Och där hade de ju under tak som man kunde stå. Och där hade de även spegel, och det var ju väldigt bra. Så att jag stod absolut där när det var snö. Ja. Vad tog du lektioner då? Ja, jag tog mina första där på Årsta. Och sen Mackan då på Ekonsnäs. Och sen har jag varit ute, när jag fyllde 50 så fick jag av min svåger och hans kompis Mikael Hjälte fick jag en... ute på Brohof. Alltså hos Viktor, eller? Viktor, ja. Precis. Mm. Ja. Ja. Roligt. Mm. Och Olle, vi ska ju ta det här lite. Var spelar du din golf någonstans? Hur har du spelat golf? För professionell har du varit. Ja, men det slog mig nu när Kristoffer sa det att jag slutade ju typ när du började. Jaha. Ah. Alltså när pandemin kom så slutade jag tävla. Ja. Det var inte länge. Och då var det inte så många som jobbade, men det var många som spelade golf. Så jag jobbade med att ge lektioner och i shoppen på Kevinge. Och sen har jag väl fortsatt därifrån. Så att jag spelar mindre och mindre, jobbar desto mer med golf däremot. Så. Men precis, du jobbar ju med golf, kommenterar golf och jobbar på golfföretag nu. Men är det så att det finns lite tävlingar ändå, så att du gör någon sån här septemberpokal eller något sånt där? Ja, det har ju blivit svårare nu, för man kommer inte med på samma sätt som tidigare. Du behöver ha en kategori. Men jag tror att det är ganska bra för min del. Jag har spelat lite seriespel, någon klubbtävling och sådär. Men... tanken på att tävla, det triggar mig tillräckligt för att träna i alla fall. Så att försöka hålla igång. Jag tror att det är bra när man kommenterar också att vara nära de här nerverna själv också. Ja, just det. Även så man har lite igenkänning där. Du, det är en världsmästare här förresten. Wow! I Hickory. Eller hur? Nej, i Hickory Golf. Ja. Nej. En liten parentes. En liten parentes. Wow! Ja. Men hur tävlar du där då?
Eller är det också nedlagt? Ja, det är ju med Hickory-klubbor. Jag tävlar, har gjort sista 5 åren. På hösten så går inofficiella Hickory-VM i Skottland. Ja. Så att jag halkade in på det via en medlem på klubben som är väldigt engagerad. Och, det gick bra. Ja, det gick bra. Och vad är reglerna? Vad går gränsen till hur gammal klubban måste vara? Så reglerna i just den tävlingen handlar om hur klubban är tillverkad. Mm. Och inte när. Mm. Men okay. Tillverkad på ett sätt som man bara fick göra. Eller som man gjorde innan 1935. Mm. Så att... därefter blev det väl för enkelt då. Så att vi får spela med liksom riktigt gamla klubbor och på gamla banor. Men det är ju fantastiskt. Det är ju apropå bollträff. Alltså känna en bollträff med sådana klubbor är Ännu bättre. Ännu bättre. Ja, men tanke på att det vanligaste är att det känns för jävligt. Ja, men det är ganska kul. Jag har provat lite, men jag skulle någon gång vilja prova ett helt varv sådär. Ja. Spela. Men ja, du hade ju 2 set. Så det kanske vi ska lösa någon precis. Gång ja, skitroligt. Käving är ju som är din hemmaklubb. Det är väl en ganska bra hickorybana, eller hur? Ja, absolut. Framförallt när det är lite hårdare. Ja. Och du kan liksom rulla bollen och klubban studsar lite bättre i marken och sådär. Mm. För den är inte så tacksam när det är blött och mjukt. Ja. Hur känner du med ombyggnaden på Käving? Fantastisk, ja, visst. Jag. Jag har inte hunnit spela, men den ser ju fantastiskt. Ja, nej, men det har blivit väldigt bra i att det har blivit lite lättare för en sämre golfaren och svårare för en bättre golfaren, framförallt. Det är ju dröm. Och det var ju mycket målsättningen när vi gjorde om renoveringen. Så, det var några kämpiga år med väder och sådär efter renoveringen. Och man märker ganska stor skillnad på, vi delade upp det i 2 sessioner, så vi gjorde 9 hål. Under sommaren, 9 hål på hösten. Mm. Så de har återhämtat sig lite olika. Men resultatet har ju blivit fantastiskt. Ja, den ser framförallt har vi gjort bunkrar. Då. Alla bunkrar, precis. Och så 4 griner. Ja. Så någon 10-flytt där, vad blir det, 12-an av korthålet? Just det. Vridet och ja, så då tog man tillbaka en gammal tee man använde på 50-talet. Så man har återinfört den. Och det är ju den häftigaste vin på hela banan i EU. Ja. Du ser ju hela stan därifrån. Ju. Ja. Så det är fantastiskt. Coolt. Mm. På tal om banor och vior och lite sådär. Förra veckan, Kristoffer, så var du på ett ställe som vi europeer tycker väldigt mycket om. Jag har en kompis som var på plats som sa att det var ett av hans största idrottsögonblick när, kommer inte ihåg vilken amerikan det var, tappade ut den i vattnet till höger. Men 16 blev väldigt avgörande för europeisk del. Ja. Och Marco Simone, Ryder Cup-banan, där har vi fina minnen från. Och där var du på lite semester. Ja, men det var jag. Bara för att återknyta till det vi pratade om, just det här med träning och hur, alltså det här med att spela ute. Jag kom ju på sen att man kan ju faktiskt spela inne, så Lidingö Indoor, där har jag ju stått mycket. Ja. Och då kan man ju spela de här banorna. Ja. Men just den här hade jag faktiskt inte spelat. Nej, okej. Okay. Jag tänkte så här, veckan innan, men så var det för mycket jobb så jag hann inte. Så att när man stod där på första tee så var man ju smått nervös. Men faktiskt mest för att det skulle regna 55 millimeter. Nej. Den dagen. Hade ni en runda eller? En runda, ja. Och sen hade vi en på en annan bana 2 dagar senare. Och så hade jag bara, men alltså, nu ska vi få spela det här och... 55 mm, kom igen. Ja. Men då hade det regnat så pass... Det är ju vardagbyxor liksom. Ja, men alltså det är ju nästan omöjligt, tänker jag. Men då hade det regnat väldigt mycket under gårdagen, alltså dagen innan och under natten. Så det är väldigt långa, framförallt par 4 hål. Båda rullar ju inte, den sa... Tyvärr var inte de bästa förutsättningarna. Otroligt vacker bana. Otroliga hål och alltså kupering, allting, hur man kan stå upp och titta ner och hål som gick upp och det, otroligt fina miljöer, men inte i superskick, måste jag vara ärlig och säga. Okay. Det kändes som att de hade gjort sin super liksom tävling och efter det så har man lite kanske på italienskt vis tänkt så här, ja. Nu tar vi bara en grej. Lite så. Ja. Men otrolig. Och sen vet jag, vi försökte känna igen vissa av de här hålen, men de har ju 2 banor där. Så vi spelar championships. Banan. Jag vet inte hur de gjorde, om de gjorde någon kompositsträckning. Det kändes som att de gjorde det. Men 26 hål. Eller 27 hål. Nej, men det är väl 2-18, va? Tror jag. För innan, jag har varit där flera gånger. Vi hade läger där när jag var liten. Jaha. Men det var senast var 2010. Så att det har hänt ganska mycket. Ja. Vi har gjort om routingen helt och
flyttat en del massor, tror jag. Men det är ju väldigt kuperat, eller hur? Ja, det är det. Från ena till den andra, liksom, ja. Ena hörnet till den andra är det ju samma gäster. Verkligen. Det är super. Men det är lustigt, för när man hör många som är där så är det ju, ingen kan ju se framför sig att det skulle bli så bra som det blev i Ryder Cup. För att de är just bara, jag är backare, och är man i ruffen så är man helt död. Och är man, det var nog faktiskt den största grejen, att man, när man väl var ute där, då hittade man ju knappt bollen. Nej. Så att det var ju inga roliga skåror. Nej. Men så här då, om vi ska ha lite resehatten på, så är det värt att åka och spela Marco Simone, skulle du säga? Ja. Eller ska man ha vägarna förbi för det ska vara värt det? Nej, men jag tror så här, det här var lite off-season, det var oktober. Jag tror att man ska åka dit på våren. Mm. Då tror jag att den heter en finish på banan än vad det var nu. Ja. Mm. Faktiskt. Maj. Ja, maj. Men nej, bara Rom är ju fantastiskt. Ja, och Rom, man kan ju göra mer grejer när man ändå är där. Nej, men Rom är ju helt otroligt. Ja. Vilken otrolig stad det var. Och att varje kejsare som kom skulle överträffa den andra kejsaren. Så att det var så, när man är på Piazza Venezia till exempel och ser en byggnad som man tänker att hur stort är detta? Tills man förstår att det är ingen byggnad, det är en kuliss. Ja. Det alltså bara ser ut som en byggnad. Så att det som ser ut som det största palatset i världen är en kuliss. Ja. För att den tjejen tyckte att här ska jag sätta min prägel. Så här, det här är min vision på hur det sen kan se ut. Ja. Eller hur det hade kunnat se ut. Ja. Ja. Okay. Men jag tror att det du säger med skicket där, det är nog bra för många att ta med sig. Man hör ju ofta det om toppbanor som har mycket trafik, Pebble Beach och andra, att de kan ju inte hålla det skicket som många kanske tror att den ska ha. Nej. Eller som den har på en PGA-tävling. För då håller den inte för trycket. Nej, så de måste släppa upp lite på gräset, och har det varit blött dessutom, då kanske de inte klipper på några dagar. Exakt, att, det var nog därför man kände att det ibland också det var inte så klippt även på fairway, alltså, faktiskt. Mm. Så det kan nog ha spelat in. Ja. Det kommer att vara ett litet sändningsuppehåll i T-party nu, 2 veckor. En anledning att jag ska filma om 2 veckor för idrottsgala. Men nästa måndag så är jag väldigt långt från Rom. Lite mer världens ände. Men Olle börjar le lite, för han vet att jag är på väg. Vi ska till Highlands i Skottland. Flyger på onsdag. Och flyger till Aberdeen. Spelar Nairn. Cabot Highlands. Ett tips jag fick från dig, Olle, som blev väldigt glad att vi skulle komma dit. Fort Rosemarkie. Vad är det för bana? Kan du inte berätta om den? Men kan folk ha hört mindre om? Ja, men den ligger ju på en liten halvö. Ja, men det är en halvö, men det är som en pil ut i vattnet nästan. Det är otroligt smalt. Så det är i princip så att det får plats liksom 9 hål ut och 9 hål tillbaka. I den här viken då. In till Inverness. Och jag tror att den är från 1700-talet någon gång. Alltså otroligt gammal bana. Och hade ju aldrig byggts en golfbana där nu. Nej. Det finns inte. Nej. Hålen finns liksom inte. Nej. Men de finns. Ja. Typ så är det. 1700-talet. När var den första? Vet vi det? Jag vet inte. Några McCrahamish och sådana här. Eller det är väl några sådana som påstår sig vara. Men vi börjar väl prata 1600 nästan. Ja, jag tror så andra halvan 1600-talet så kom den riktiga golfbanan. Men den här är superhäftig, och jag tycker det är coolt att spela inte bara de här Royal Dornoch och Nairn som du också ska spela, utan få en annan upplevelse också. Ja, precis. Och sen så Dornoch då, för det var det som var pitchen till mig. Vill du åka och spela Royal Dornoch? Ja. Så bara, då vill jag höra mening 2 också. jag ska vara där och ska försöka filma lite. Jag hoppas inte det regnar och blåser så att det är möjligt att plocka upp kameran lite ibland. Men jag har ingen fotograf med mig, utan jag gör allt själv. Men det brukar kunna bli ganska bra. Är inte det förutsättningen för golf i Skottland, att det regnar och blåser? Jo, men det är väl alla årstider på en dag. Liksom. Men berätta lite mer. Du ser Cabot Highlands, det är väl en ny bana? Cabot Highlands är ju då Castle Stewart. Och då Cabot där, det har varit, det finns ju en Tea Party video på det, jag kan länka till den. Men Cabot Cliffs, som är, nu tappar jag namnet på honom, Mike Kaiser, som ju då byggt Bandon. Bandon byggdes ju, Bandon Dunes, den resorten, inspirerat just av Dornoch. Alltså golf på en remote location, som man kallar det. Och sen så ihop med en kanadensare som heter Ben Cohen Dewar, tror han heter, så byggde han då Cabot på i Nova Scotia, alltså ön utanför Kanadas östkust där. Och där är det ju flyga till Halifax, bil 3 timmar, så det är verkligen, oj. Och det är en helt nedlagd by liksom, som fått nytt liv. Och där ligger ju 2 topp 100 banor i världen som heter Cabot. Sen har ju de här Cabot-koncernen börjat
köpa banor. De har en i Karibien, Cabot San Lucia, och sen så köpte de Castle Stewart, som är en ny linksbana. Mm. Och det är det som är Cabot Highlands. Okej, okay, för de har köpt mer land in till. Ja, och Tom Doak ska bygga en bana till. Okay. Så det blir nu ett coolt ställe. Och det coola är, Dornock har nu också fått land till ytterligare golf. Så att den här destinationen med Highlands kommer ju liksom i framtiden bli ännu hetare. För att det är... Ja, jag ryser bara att säga. Ja. Alltså, det är så häftigt. Ja. Men du, jag vet en berätta för dig att du skulle dit. Det var något så drömskt i. Ja, men det är ju... alltså hela Skottlands historia är ju häftigt. Mycket är ju från Highlands också. Ju. Ja. Så att bara vara i stan är ju historiskt häftigt. Men sen, som du säger, Dornock har ju lite känslan av Oregon. Kommer du ner mot Nairn och Castle Stewart, så är det en helt annan miljö. Mm. Och sen så den här... Jag har ju med drömmen om Highlands och får den här riktiga liksom landskapen och torka regn från ansiktet och gå in på puben. Liksom, att det är så himla romantiskt. Sen är det ju svårt, det ligger för här, för Inverness där vi bor är ju, jag har lagt den rakt under Cabot Highlands, pluppen där. Då, men vi flyger till Aberdeen. Det gick ju för, tror jag, flyg till Inverness, men nu fick vi flyga till Aberdeen och så flyger vi hem. Så det därför blir det på tal om... Men det är en ganska lång resa. Nej, 2 timmar kanske. Ah, okay. Ja, 2 skulle jag säga. Men på tal om Ryder Cup då, så spelar vi, Glen Eagles ligger mycket längre söderut på väg mot Edinburgh, men jag bara satte den där pedagogiskt, så vi tar den på hemvägen. Så blir det Ryder Cup-spel där på sista. Wow, fantastiskt. Så det blir ju roligt. Så ska jag försöka dokumentera det på bästa sätt till alla er som tittar. Härligt. Ska vi svepa över lite torgolf då? För, ja, jag har inte tittat jättemycket, men du tittar ju på allt för du är galen så, som du sa. Men vad tycker du? Hans andra seger, Nico Echavarria, andra seger nu på PGA-touren. Nu tänker han att fan, jag kan ju spela golf. Bra birdie på 18, 72 hålet för att vinna. Ja, han avslutade ju bra. Det var väl 16 också. Precis. Ja, exakt. För Grazerman var väl ensam ledning. Grazerman delade ledningen med Thomas ett tag på sista 9. När jag vaknade någon gång och smsade Wille och frågade om han var pigg. Jag kan bara tänka mig att suttit upp i 4 timmar och kommenterat själv också. Ja. Men det var ju alltså, bra tävling. Spännande avslutning. Det är en kul bana också. Bra variation hela vägen. Men han gjorde det ju grymt i slutet framförallt. Han slog väl upp en spon på 18. Exakt, precis, karabunken och 2 putter. Och där måste du ju verkligen slå en hög fade för att ens kunna träffa green. Ja. Nej, men SoSo Championship tillbaka i Japan då, det är det du menar med om Wille var pigg. För att det har ju varit, under pandemin var det lite i Vegas och så, men nu är det tillbaka i Japan. Och kul också, Justin Thomas och Ricky Fowler tillbaka topp 5 på en PGA-tävling. Ja, men det är kul att få de där profilerna spela lite golf igen. Jag tror det var Rickys första topp 10 i år. Ja. Faktiskt. Ja. Och sen, och jag hörde det på en podd i morse, jag lyssnade på att det var hans 16:e år i rad med en topp 10 på PGA-touren. 16 år i rad. Så det är bra. Ja, det han kan sprattla till ibland fortfarande. Men och så ska vi väl nämna också Grazerman som har spelat sjukt bra sista 2-3 månaderna, men fortfarande inte vunnit. Nej. Hans snittscore nu vittnar ju om att han är typ topp 30 i världen. Ja. Rent formmässigt, men fortfarande inte vunnit. Ja, han är ju väldigt lik Rory också. Jag vet inte hur mycket klättrar han på FedEx Cup Fall? Han måste ju klättras in i bomben. Max Grazerman? Grazerman. Ja, ja, han är nog... Jag tror båda är precis utanför topp 60. Mm. Och det var ju topp 60 Ludde kom förra året. Ja. Och då får du ju de här 2 första signaturtävlingarna. Ja, då blir man next 10 så att säga. För exakt. Och Nico, var ligger han? Är också strax utanför. Ja. Precis utanför topp 60 tror jag. Men han var ju typ som Nolander inför den här veckan. Här för mig. Han var ju inte... Alltså inte spelade jättebra. Så ja, att det var precis en riktig seger för honom. Vilken tittarfråga här från Helena, tror jag hon heter. Om hon nu heter Helena så är det rätt. Heter hon inte det så är det fel. Men jag bara tog det ur minnet. Men det var ju då, kan inte berätta nästa avsnitt där Ludde spelar igen? Det, och jag vet inte om ni då från Max-hållet har hört något annat. Men det senaste vi har hört är väl det. Operationen gick bra. Meniskoperationen, att han ska spela i Europa-tour-slutspelet. Ja. Som är i mitten av november. Så att det var väl målsättningen innan i alla fall. Det var målsättningen innan. Och det finns ju ingenting som hittills har talat emot det. Men det är ett par veckor bort. 18 november den helgen där, tror jag. Eller om det är 17. 18 är nog tidparty. Ja, 14-17. Ja, 14-17, ja, precis. Men det blir roligt när Ludde är tillbaka. Verkligen. Det är bra tryck kring Ludde.
Du som är ny golfare, Ludde Åberg, va? Det måste ju ändå vara. Nej, men jag älskar hans swing, jag älskar hans coolness, jag älskar när han första gången när han gick upp och den här amerikanska journalisten frågade, men vad är det med dig? Du är ung, du är superung, men det är som att du, you have a coolness that I've never seen. Ja. Eller något sånt där. Ja. It's just who I am. Ja, så här. Nej, men hans otroliga lugn. Mm. Och också så kaxigt att säga att min säkraste klubba i bagen, det är drive. Mm. Det är också någonting är som man drömmer inte, om. Ja, det är något som man inte hör. Ingen kan relatera. Och sen är det ju kul att han kom från Skåne. Jaja. Ja, Eslöv också. Eslöv. Vad är det med Johan Glans, Truls Mörgård, ja. Ludde Åberg, ja. Vad händer Eslöv? Ja, nej, men det är otroligt. Det är otroligt. Ja. Det är, man blir glad. Verkligen. Och alltså just i sån här konkurrensutsatt sport så förstår man inte hur stort det är. Nej. När han kommer tvåa på, var det Masters? Ja, precis. Nej, det är bara hoppas att han kan, att han kommer bra ut efter operationen, att det faktiskt har hämmat honom lite, att det nu bara blir så här pang, att det, för att det är inte helt lätt att vara, nu är han ju världs femma, om man inte droppat till sexa till och med, men det är liksom inte helt lätt att hålla sig där uppe. Nej. Vi går vidare, för att Genesis, de har ju någon deal i sin strategiska allians med PGA Tour, för de har ju tävlingstitelsponsorskap lite överallt nu för tiden. Denna gången i Sydkorea, där det blev en ganska spännande tävling där Ben Ahn tog ner Tom Kim i särspel. Just det. Och vann den tävlingen. Bäste svenska, kul för Marcus Kinhult, delad 14:e plats. Har ju haft lite svårt att få ihop fyra varv liksom. Men fasen, Mackan, han som har den här supertalangen, man bara, han har det ju i sig ju. Mm. Han måste ju bara... få till det. Mm. På tal om det, PGA och Tom var inga svenska med, eller hur? I Japan. Nej. Men där var det ju en trea, vad heter han? Ricardo Gouveia. Gouveia. Som är han, och han är ju rankad så var det 2-300. Ja, han var väl 160 någonting på Race to Dubai, tror jag, innan den här veckan. Ja. Och klättrade ju upp innanför topp 100. Så och han ledde ju länge. Liksom. Ja. Sen så... Men han måste ju känt nerver. Ja, det måste ha varit suttit i huvudet. Ja. Men ja, han klarar sig ju till nästa år. Ja, precis. Sen går vi till LPGA och då sticker ut haken och säger att det finns bara Nelly Korda som kommer kunna tampas med Ronnie Gin under 2025. Jag började säga att det här är en blivande världsettan om han US Open. Två LPGA-segrar på 3 veckor. 66-65 på helgen och vinner via birdie på sista hålet också, så att det är ju typiskt LPGA, det är så låga skor hela tiden. Ganska cool trofé. Ja, jag skulle ju säga det. Ja. Vad tycker vi om den? Eller hur? Ja. Gillar du inte den? Jo, men alltså, det är så att den inte riktigt hänger ihop, det är som en två, alltså rent estetiskt. Nej, men kanske, men jag tror hon vinklar den fel, för den här tigern skulle bli bättre om hon vinklade upp den, tror jag. Ja, det är cool. Och Maja Stark ledde efter 36 hål, men slutade delad 4. Tuff lördag, plus 1 lördagen. Så att... Hur ligger hon till på ranking och sådär? Jag har inte så bra koll. Ja, borde ju vara bra nära vad var bäst rankade svenska i varje fall. Ja, topp 30, typ. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Det var länge sedan jag kollade Rolex ranking. Ja, sen släpptes ju i veckan att, på tal om Ludde Åberg, han kommer ju vara premiärspelandes när TGL, den här Tigers och Rorys inomhusliga, kallas det lite slarvigt, det är en himla massa intressenter med i den här inomhusligan. Men New York mot The Bay Club, som ju då är Ludde Åbergs lag, han har ju den här naturliga kopplingen till San Francisco. Så, men de kör första matchen. Men det här är i Florida, va? Ja, SoFi Center i Palm Beach, Florida. Och då kommer då alltså New York Golf Club, som om ni inte kan här riktigt vilka som är med i lagen, så är det Matt Fitzpatrick, Ricky Fowler, Sander Schauffele, Cameron Young, som då bara möter Ludvig Åberg, ja, Wyndham Clark, Min Woo Lee och Shane Lowry. Ja, men alltså, älskvärt lagen, ja, men... på The Bay Club. Nej, men det här tycker jag är intressant utifrån, alltså, golfen som är så reaktionär i sin, liksom, i sin grund. Ja. Det här skulle jag också vilja prata lite om. Ja, men det här med att man kommer, du måste ha en drag, du måste ha, alltså, allt är så. Här försöker man göra någonting nytt. Mm. Ta det inomhus, ta det och göra det kanske lite mer publik. Man kan, alltså, för det, vad jag förstår så är det en fotbollsarena som de... Som är de har byggt en specialarena, men det ska ju vara publik. Ja, det ska vara publik. Ja. Man sitter på läktaren, man dricker, alltså, lite som en baseballmatch, fast man går och kollar på golf. Ja. Den tror jag ju på. Alltså, ja, vad roligt att du gör det. För att det är många som inte gör det, jag vet det. Men jag tycker om idén. Jag tycker om att man vill förnya. Mm. Problemet är, det borde kanske inte vara...
hur gör man en sommarsport till en vintersport? Ja, men då ska man inte vara i Palm Beach, då ska man ju vara i Minneapolis eller Chicago där det är kallt, och så ska man gå in på vintern där det är liksom, och kunna se det så här. Så publiken liksom gillar att gå in på ja, då tror jag jättemycket på det. Just ja, det. Ja det blir också vi får ju se hur de kommer att turnera runt med det så småningom. Det är väl ett rätt avancerat bygge det här, så att det är ju... Jag har förstått. Inte, ja. Nej, kör du. Nej. Nej, men de ska inte behöva vara alla med samtidigt, va, heller. För de är fyra varje lag. Tre av fyra tror jag med någonting. Men formatet är ju... det är extremt komplicerat. Och jag tror att det är för att de på något vis ska vill att så många stjärnor som möjligt ska slå slag och sådär. Så. Men alla slag under 50 meter slås ju i... Ja, in i den här jätteväggen, ja. Nej, på riktig green. På riktig green, riktig gräs, riktiga bunkar. Och den här greenen är då formbar så att den kan gå och alla olika håll. Och det tycker jag är greenen, är den artificiell? Måste ja, artificiell, men ja, den har sina... De lägger om den helt hål på hål. Så de kan få olika greenområden. Ja, jo, men jag gillar det. Jag tycker det är kul. Ja, men sen är det ju bara så här... Ja, men det blir spännande. Folk kommer väl dit för att de gillar någon spelare, och sen så det blir precis som i liv att det blir helt obegripligt att med de här lagen. Vad ska jag känna något för The Bay Club nu bara för Ludde? Nej. Jag hoppas ju det går bra för Ludde. Ja, men det räddas ju tror jag av att det är stjärnor rakt igenom. Liksom, det är bra spelare som man vill se. Och det enda jag tror kan bli svårt är ju det här närspelsområdet. Om det, alltså hur reagerar bollen och hur verkligen blir de, tappar de lite suget för att det är svårt att... Men jag läste att de ska lägga in riktigt gräs. Alltså det kanske är jo, riktigt för det har sett Cameron Young stå och testa det här. Det är riktigt gräs på in mot stora skärmen. Ja, precis. Och bunkrarna är riktiga alltså runt green. Men själva greenen är artificiell, för de kan inte forma den annars. Så den tror jag är konstgräs. Tror jag. Jag tror det. Men man vet aldrig. Men det blir bara 7 januari, det är ju långt bort. Men det var bara att det kom nyheten med schemat då. Ja, funkar det med konstgräs i allsvenskan så funkar det väl med konstgräs. Ja, precis. Då, mina vänner, är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta. Panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Fridropp. Bra då, plikt. Mm. Debutanter kan gå igenom det där. Men vi ska tillbaka till Ryder Cup faktiskt. För att det var något jag missade för mig förra veckan. Jag tror det kom under förra måndagen eller något sånt där. Men det var ju det här med att Ryder Cup-biljetterna, Beth Page Black, $750 för en av de tre officiella Ryder Cup-dagarna i New York. Då ingår fri mat och fria alkoholfria drycker. Vad tycker ni liksom om det här? De vill ju ha ett rowdy New York crowd. Vad tror ni om det här biljettpriset? $750 för en dag. Ja. Och då kan jag tänka mig att finaldagen är ännu dyrare. Ja, det här verkar ju vara samma. En av de tre. Så det här gäller nu alla tre dagarna. Okej. Okay. Ja, alltså vill man... Ja. Vad säger du? Nej, jag tror du får fel typ av publik dit, tyvärr. Mm. Alltså det är ju ett bra sätt att tjäna pengar för golfen och för att kunna bedriva mera tävlingar och få in sponsorer och allt vad det är. Men jag tror att det är en bättre investering att få dit rätt typ av folk. Duktiga, intresserade juniorer tillsammans med sina föräldrar som kanske sporras till att ja, men det är här jag vill tävla. Ja, en familj på $3,000 Det gör man inte riktigt kanske. Nej, det blir lite fel. Det är en utomlands... Det är en fråga, för vem ska golfen vara för? Ja. Ska det vara för alla eller ska det vara för vissa? Kan man säga plikt från er då? Ja, plikt. Absolut. Jag sticker ut hakan och säger fridropp för Europa. För att det blir fel publik. För det blir så här business-publik. Ja, det blir waste management liksom. Ja. Full party. Ja, exakt. Mm. Nu ska vi göra det lite svårare här. Men jag tränar ju mycket på driving range nu när jag går hos Jocke Grönhagen 3 lektioner in och försöker få ordning på spelet. Det är en lång historia, vi kan ta en annan gång. Men berätta, jag vill höra. Vad är jag det? Vill göra allt. Ja, jag vill höra. Ja, vad är det du kämpar med? Nej, men alltså jag kunde inte slå bollen mot ett mål överhuvudtaget, någonsin alltså. Inte med någon klubba i bagen. Jag kan inte ens slå en wedge rakt mot flaggan. Så det var ju dags, så var jag med i en tävling då, och så tyvärr då när jag dyker upp ibland så blev det sådär en liten grej. Och jag kom ju super sist i den tävlingen. 93 skott på Torkshammar som är Sveriges lättaste bana. Och det var ju fel på allt, jag kunde inte ens sänka en putt från 3 decimeter. Så.
Du ser chockad ut. Nej, nej, jag känner, jag känner igen mig. Nej, men då tog jag beslutet att jag gick ju hos Jocke och sen så kom vi överens om att vi måste avsluta vår relation för du tränar ju inte med. Jag har inte tid att träna mellan lektionerna. Men nu tänkte jag, nu får jag bara göra det jobbet och träna mellan varje lektion. För det är så du får ut någonting av ditt... Mm. Av det här är intressant, för att jag kan säga kort bara. Min första år så jag körde igång Trackman då. Så helt plötsligt förstod jag att jag var 10 grader utifrån. Ja. Andra året var då jag sänkte mig jättemycket. Då sköt jag rakt det mesta. Inte så långt, men rakt. Vilket tog ner mig. Och nu, det här året, då är det som att jag börjar gå med 8 grader inifrån. Ja, ja. Och då kommer ju huckarna och det är ett sänkt blad och sen så, och så förstår, det nästa problem. Förstår jag absolut inte vad som händer. Så att, jo, men och det blir ju det där. Sen, men man har vissa tendenser och sådär. Och jag har ett litet Justin Thomas knä. Det är steg 3 i min, det tar vi sist. Det är nu lektion 3, jag visste det skulle komma. Men man kan säga att man drar en linje från uppställningen rakt ner så här. Mm. Så ska du inte knät egentligen framför den, utan du ska... Ska framåt med knät. Det ska inte vara någon... Nej. Men jag har inga problem med... Alltså, inte solstolen som det kallas. Det är, om du hockar så kan det bli att man gör den där. Ja, solstolen, ja. Här är bara stängt. Men så jobbat med lite grejer. Och nu så kan jag slå en boll mot en flagga. Mm. Du vet, att sätta upp ett mellanjärn. Den känslan. Fan vad skönt det är. Så att det börjar komma. Mm. Så att jag förhoppningsvis kan spela lite golf i Skottland. Utan att jobba på knät eller? Ja, knät är med nu, lektion 3. Så det är mera skott i käffler och mindre... Ja, nej, men så jag har tre drillar som jag gör. Liksom, en som är bakåt och två som är framåt. Och så jobbar på den känslan. Sen börjar jag slå bollar. Grymt. Ja. Kul ju. Ja. Jo, men det är roligt. Det är roligt att vara i den processen. Men då slår jag väldigt mycket bollar i varje fall. Mm. Och... nu är det ju tyvärr lite flick, men det är väldigt mycket pojkar som spelar golf just nu, är min känsla på de här olika banorna runt om i norra Stockholm där jag brukar vara och träna. Och det är ju skitroligt, så jag hoppas liksom att det är junior, för alla siffror man hör om är ju bara total dyk för golfen. Men det känns ju som att det har kommit via pandemin ganska mycket pojkar som spelar. Men då tänkte jag så här, det är vissa som tränar på rangen. Och sen så, och det var en grej på Ullna Indoor, jag kände den här stora slusen. Så står det mattan bakom. Ja, gå 15 meter kortare här. Jag ska till Portugal. Det kommer att gå 20 meter längre. Och så han stod bara och snackade om hur jävla långt han skulle slå på Portugal. Och bara så här, kan jag bara få jobba på min liksom sättning här? Och då tänkte jag så här. Nu är min idé som ni ska döma här, fridropp eller plikt. Hämtad från SJ av alla ställen. Det ska man ha en tyst avdelning på rangen. Vad ger ni den idén? Fridropp eller plikt? Grym idé. För det här är ju lite priser man får betala med nya golfar också. Ja. Det kommer ju lite annat snack liksom. Ja. Det här gillar jag. Ja, absolut. Fridropp, ja. Jag tror på det också. Framförallt när man, just ungdomarna som inte riktigt, och då känner man sig som Kolla här nu, jävlar, jävlar vad det går. Oh, det här. Ja, men man, det, men det är nog samtidigt så. Nej, och då blir det här klassiska att någon ska förmana och så. Men alltså, det är väl en kombination. De måste ju samtidigt förstå att ja, men här behöver vi hålla en viss nivå. Ja. Och då är det väl, jag vet inte vem det är som på en range som ska ta det ansvaret. Är det prone som kan komma, grabbar? Men det här är så jäkla ner. Härligt svenskt. Det är en skylt som jag jobbat. Men baksidan av den idén är ju att om du då har en tyst avdelning, då har du per automatik accepterat att du har en stökig avdelning. Så då är frågan, ska vi acceptera att det finns en stökig avdelning? Är du med? Ja. Så att det där är jag vågar inte säga varken flipp eller flopp eller så. Men du säger emot Olle nu. Pliktar du? Nej, jag pliktar den. Ja, men det är bra. Jag kan känna samma på gymmet ibland när man bara vill göra sin grej och vara i fred. Och så hör man, det är speglar och man ska spänna sig och det är snabbt. Det finns ju ingen gräns. Nej. Jag tycker att det är imponerande att de... Alltså det är som att ingen tittar när de står i spegeln i omklädningsrummet. Ja. Åh, herregud. Kanske bara är på sats, jag vet inte. Ja, du går på det fel gym, tror jag. Där hade jag velat ha något liknande. Men det är klart att det är ju, man ska passa sig för att vara emot det här. Att, alltså, engagemanget och livet som golf växer. Nej, och jag bara menar, det är ju helt jävla nödvändigt för Golf Sverige. Så att det är därför jag bara menar att jag säger inte att det är för livat på rangen. Men jag säger så att det finns ju vissa som
ofta när jag tränar så hinner rangen tömmas och så kommer det nya flera gånger liksom. Mm. För att jag orkar slå lite bollar. Mm. Men det är just de som är i den processen, de är ju ganska få. Mm. Så att jag tänker att det kanske skulle kunna finnas en möjlighet. Mm. Kanske också på hur, vissa rangeområden ser lite olika ut ju. Så att man kanske kan ha, framförallt de som har så här dubbel, så, ja, men där uppe där kan ungdomarna vara, här nere så är det lugnt. Ja. Alltså det är och det är absolut inte att det ska vara någon bra plats eller sådär. Jag bara, som koncept, jag är SJ-idé så. Men jag tycker samma, alltså man ska också passa sig, eller jag har ju lätt som äldre golfare att gå till att det måste vara lagade nedslagsmärken och krattade bollar. Ja. Och någonstans så det är ju liksom en lekplats, en golfbana. Mm. Det är ju, man är där för att det ska vara roligt. Och det är klart att man ska laga nedslagsmärken, men vi kanske ska vara lite så också tacksamma för att folk har kul på golfbanan. Jo, och det är för lite... Lagar vi bara nedslag så kommer jag, ingen... Jag brukar liksom höja ett varningens finger. Och, för jag har varit inne på en ridskola någon gång när mina döttrar höll på med det för länge sedan. Att när det blir så mycket skyltar om saker man inte får lov att göra till slut så blir det ju inte roligt längre. Och nu är det är ju livsfarliga djur så här. Så att det, visst, det finns ju en... Men det är ju samma, vissa grejer ska man bara ha koll på liksom. Mm. Ja. Springen till stallgången, laga ditt nedslags. Alltså vissa grejer vet man bara. Ja. Mm. Så att man bara inte stå med så jäkla mycket pekpinnar. För det tar ju, som du säger, tar inte bort roliga från golfen. Nej. Och det ska bara vara en självklarhet, de här grejerna. Nästa grej, då går vi vidare här, lite kontroversiella spåret som jag har diskuterat här. Men jag vet inte om ni har känt av det, att det är en del startförbud. Det är mycket tryck på banorna, du som är ny golfare. Mm. Och du som tävlar mycket, Olle, när vill du gå ut en lördag morgon? Här är en bild från när jag prisutdelade i T-Party Shootout för några år sedan. Men det ni ska döma nu. Tävlingar på lördagar klockan 8-12, bästa greenfee-tiden, då är det startförbud. Det tar vi bort. Så du får fan tävla på eftermiddagen. Och så får vi greenfee på förmiddagen istället. Oj. Så att bort med startförbuden på de mest säljbara tiderna för golfklubbarna. Vad är ni den? En fri och öppen plikt. Men det är svårt att säga. Det beror ju på medlemsavgiften. Alltså det är bara att välja. Antingen en högre avgift och spela när du vill, eller en lägre avgift, men förutsatt att vi får in greenfee-pengarna. Ja. Och de flesta väljer nog en lägre avgift. Ja, precis. Skulle jag gissa. Ja. Men om du tävlande, Olle, skulle du inte vilja gå ut på morgonen? Jo, 100%. Alltså, hela hålkoppar. Absolut. Jo, men det får jag välja, så väljer jag ju gärna att gå ut förmiddag. Mm. Jag är ju tvärtom. Ja. Jag är ingen morgonmänniska. Nej, så jag går gärna ut eftermiddagen. Även om det är mysigt när man väl tar sig ut på morgonen, så det är en annan känsla. Men ja, svårt. Kan man inte göra att det blir bara 9-hålstävlingar? Jo, varför inte? Nej, men jag bara tycker det är en intressant diskussion. Mm. För det här fightas med alla. Att de som är vd på golfklubbar äger ju inte sina starttider, som är liksom det som är ekonomin i klubben. Och det kan jag tycka ibland är lite fel när vi har det så jobbigt i golfsverige. Men. Alltså det här, vad säger vi? Mm. Ja, vad var frågan? Vi tar bort tävlingar på lördagar 8-12. Du kan få ha KM och några på år. Alltså några premier, men då pratar vi 3 max. Alltså, men, flyttar de till eftermiddagen då? Så? Ja, precis. Du får inte lov att ha tävling 8-12, för då är det greenfin. Det är fridroppad plikt på det är min... Jag har inte sagt att det ska vara lätt det här. Nej, det är inte lätt. Ja, men jag säger plikt på att ta bort tävlingarna. Ja. Men gör bättre tävlingar generellt. Ja. Alltså det finns, ta efter USA där, de är grymma på tävlingsformat. Mm. Snyggt. Ja, jag går under liksom devisen att jag har svårt för förbud på det sättet. Ja, jag säger också plikt. Ja, jag förstår. Mm. Bra. Man måste ju testa lite nya fridropplikt så här. Nu på tal om att testa grejer. Förra veckan, jag minns inte ens, så hade vi debut för märkesmästarna som vi ska testa på er nu. Uff. Ja, härligt. Vi ska få varsin tavla här då. Ska ni gissa dolt för varandra. Alltså, och det här är någonting som jag märkte då förra veckan, att det här är ju oerhört svårt. Så framförallt så borde det finnas någon form av handicapsystem just på den här tävlingen. Ja. Eftersom jag har spelat i 3 år då. Ja. Nej, men jag tänkte att du var engagerad sådär, runt och spelar mycket. Och ja, vi får se. Öppet sinne. Och ja. Är en estet, eller hur? Absolut. Vi kör. Ja. Precis. Ni skriver då dolt för varandra, och då tar vi den första. Och då har jag tagit bort namnet ur klubbmärket. Och så ska ni gissa, vad är detta för klubb? Vi börjar ganska svårt, tror jag. Mm. Här är den. Oj.
Nu har ju Olle skrivit, jag vet inte om jag ska ge någon ledtråd. Men det är en skånsk bana. Skånsk, sa du. Mm. Skånsk där det är tre träd. Ja, exakt. Men... ja. Okej, okay. Vänder vi upp där. Får vi se, Ljunghus, ja. Vasatorp, helt rätt. Ja, wow. Kolla där. Snyggt. Snyggt, Olle. Ska vi se om du kan ta 5 av 5? Jag tror på dig i det här. Ja, det, alltså det borde han göra. Ja, men nu Volter får vi se här hur det här går då. Ja, men det här är väl... Ja, det är bara att skriva. Ja. Yes, så vänder vi upp. Brohof, ja, Brohof, alldeles snyggt. Rätt. Ja, alltså, snyggt. Sjukt att man ändå börjar tänka lite, ja, så fort faktiskt. Man bara tar bort texten. Det är ju faktiskt helt sjukt. Traditio fons, pons ad futurum. Undrar vad det betyder. Ja, men någonting med framtiden då. Ja. Tradition. Tradition och framtid, något sånt där. Ja, jag vet inte. Nu, någonting som ser ut exakt som, vad heter det där spa-hotellet i Falkenberg? Heter det Strandhotell Falkenberg eller något sånt där? I Falkenberg? Jag kan bara säga att deras logga ser exakt ut som den här. Men det här är en, återigen en skånsk golfbana. Det var bara fall någon tycker att, men det där är ju... De har också den här skölden med guld och svart. Det här kan Olle också. Det är för jävligt. Såklart. Mm. Men det är kanske ett träd, ja, det... med namnet, om du tittar på lövet här. Ja, just det. Det är inte lätt. Nej, du är ju tvungen att ta det, lägga det på den. Nej, men det, ja, men vänta, vi får ju gissa. Alltså att det bara står GK också är inte så snällt. Du kunde stått något första. Ja, nej, första. Tyvärr har de inget sånt. Ska vi ta... Du sa ett träd. Ja. Inte ek, inte björk heller. Nej, jag hoppar den. Ja. Det är Bokskogens golfklubba där. Ja, titta. Men du, men vänta, är det den som ligger utanför Lund? Alltså, nej, inte Lund, den ligger ju i utanför Malmö. Kullaskogen, inte Kullaskogen. Nej. För det, jag bodde nämligen... Jaha, nej. Tänker du Kullaskogen, vilken är det? Ja, den ligger utanför Weberö. Alltså, ja, men för den här och... bara ligger den här typ. Alltså förbi... Tänker du Torupskogen och sånt där? Ja. Okej. Okay. Torup heter det. Torup, ah, ja. Mm. Bra, vi går då till en... inte Orust då, men vi ska till den delen av landet, fast lite inåt kanske. Mm-hmm. Och nu får ni dessutom hjälp av en bokstav. En ganska ny logga för den här anläggningen. Oj. Väldigt många hål på banan. Uh-huh. Finns inte så många på ö. Nej. Men Österåker, alltså, finns ju. Ja, men det ligger ju inte i Göteborg. Vad har vi där? Nej, men det vet ju jag. Jag tänker febrilt här nu. Västkusten, Bohuslän typ. Eller, ja, men är in lite, du ska med mot Lerumshållet, vet du, så du ska in, vet du. Det är inte vid kusten. Ja. Mm. Ja, du gör det, alltså du är inte jättesnäll. Nej, det är inte. Nej. Men kör. Öjared. Öjared har jag. Mm. Stavfel hade jag då. Ja, stavfel. Men du får ändå 4 av 4, väldigt bra, Olle. Nu avslutar vi med det här är svårt, alltså, förlåt. Men det finns ju, om man liksom tänker snabbt och intuitivt, så är det ju ändå en logga där man kanske kan gissa sig till vissa saker. Här är 5:e och sista märket. Då. Nu bara vem som skriver snabbast. Nej då. Ja, vänder vi upp. Snyggt. Bra, Drottningholm. Ja. Väldigt, väldigt bra. Gött. 2 av 5 ändå. Ja, ja. Ah, alltså det är ju inte, det är godkänt. Tack. Det är som, funkar som det gamla butikssystemet. En 2 är godkänt. Ja. Medan då Olle, han stänker ju en 5 av 5. Ja, snyggt. Det var väldigt bra. Ja. Kungliga Drottningholm. Du har koll på de fina klubbarna. alla med kronor och slott och sånt där. Bra. Men i Göteborg. Du, på tal om Göteborg. Ni har landställe på västkusten. Ja, Malö. Ja, och då finns det en väldigt rolig golfbana där.
Orus golfklubb, som vi ser tvärs över viken faktiskt, ja, där vi bor. Undrar vad de har för klubbmärke, det borde jag tagit med. Ja, men de har någon, jo, men de har någon hus, blått och svart, det är som något segel. Alltså, ja, något lite båt. Precis, ja. Lite båttema. Ja. Otroligt rolig bana. Jättefin bana. Ja. Och ett av hålen blev ju utsett till ett av Sveriges finaste. Mm. Jag tror det var hål 3 där. Alltså det är väldigt mycket vatten och in mot fjordarna. Och sen, ja, så... 2:an kanske det var det. Ja, 2:an kanske var. Ja. Ja. 203:an, ja. Mm. Och sen har du några riktigt fina doglegs. Alltså... som vi ser då tvärs över. Nej, som men, är, ja, men som är... Som det ska vara det svåraste, men det är inte det svåraste. Jag vet inte varför de... Men det är förmodligen för att det är ganska smalt i början. Och sen så ska man ta sig totalt 90 grader ner höger mot Mareströmmar. Ja. Men det finns... det gäller att kunna sina vinklar, men man kan gå för det precis överallt. Tar du, tar du båten dit eller kör du dit? Eller? Nej, det finns bilfärja som man kör. Okay. Ja. Man kan ta båten också. Nice. Mm. Ja, men jag tänker det är långt för många annars om man ska åka runt. Och ja, nej, men från det... andra öar. Ja, just det. Nej, men det går... Men det är ju det är där uppe man ska ha sin semester. Handelsman Flink där och grejer finns det ju. Absolut. Ja, Handelsman Flink och Grundsund. Och sen kommer, kan du göra det? Skafte och Skafte. Min favoritö i Sverige. Ja, Skafte är fint. Men den banan är ju... Lite knixig, ja. finns ju inte många banor med så mycket, alltså, vad heter det? Granit. Nej. Granitet. Ja. På tal om Kinnhult här, det var gött när han, där har han ju latchat. Men jag tror 14 en par trea som ligger insprängt i någon sån här. Där slog han ju en stinger mot stenen. Och sen så studsade han upp mot... Nej, han fick inte till det riktigt. Nej. Han bara, jaha, alltså du ser inte det här slaget framför dig, sa han. Nej, det gör jag inte. Så de har ju liksom gjort allt på den banan. Men de har ju fortsatt fostra väldigt duktiga spelare. Ja, Abba Hansson är ju duktig som 17. Algot Klen. Ja. Du spelade ju där, du la ut någon sån på YouTube. Någon jo, ja, där har jag spelat. Men det regnar ju 18 hål att spela med syskonen Kinnhult. Så det var ju lite misslyckat. Men jag har varit där på tävlingen sen då, som tyvärr de inte har längre. Vad roligt det här var, har er. Det var ju riktigt godis. Inför ett litet sändningsuppehåll. Stort tack för att ni kom hit. Tack själv. Ja, väldigt roligt. Ja. Och stort tack för att ni tittar. Vi ses om ett par veckor. Vi håller er uppdaterade sociala medier från Skottland och annat. Och så ses vi härifrån studion då i samband med att Ludde har spelat nästa gång. Ha det så bra. Hej.